Ja, Erik. Ja. Vi har kollat locations. Ja, kolla här. Tänk dig hoppa därifrån och landa här. Vänta. Spring och ställ dig typ i mitten. Jag ställer under. Ja, ställ under. Härifrån. Wow! Jävlar. Här? Ja, kanske inte ner där. På andra sidan där, ja. Alltså det är fan helt enormt jävla galet. Vi måste gå upp och kolla där uppifrån. Kom. Ja men kolla, det är helt... Om vi backar lite. Om det funkar, då blir det coolt. Ja, men alltså det är... Jag ställer mig där igen. Ja, ställ i mitten typ. Där uppifrån. Över allting. Och landa där nere. Ja, kork 7. Vi går upp och kollar. Alltså jag tror det kan gå. Men jag vet aldrig om jag hoppas så stort. Det här är riktigt stort. Jag fick ju reda från Micke så här. Efter en viss gräns kan du inte hoppa längre. För då försvinner kraften från dig själv. Så liksom, du bara vänder och landar på rygg typ. Okej, nu är vi här. Skatabilen är här. Är det ännu längre hit eller? Ännu längre. Det där var bara litet dropp. Litet hopp. Ja, man kan ju börja lägre. Och sen bara steppa upp. Ja. Ah. Jag gillar att vi springer för vi står stokiga. Ja men alltså det är alltså inrun här. Boom. Här inrun är jag. Åka ner. Nej, jag har ju fel fot. Ja, vänta, jag har stora skor, jag kanske ska gå före. Nej, akta så du inte halkar. Nej, det är ju ett staket där. Vi får bygga ett hopp. Över staketet. Det här drar på hat då. Ja, det är en jävla fart. Det är kort landning, det är riktigt kort landning. Fattat, kolla vad liten den där bilen är liksom. Här, ska vi klättra över? Nej. Men vi måste se högt där. Men tänk om du halkar. Ja, inte så bra skor. Oj, nej. Climbing skills with Erik. Jag har kostymbyxor på mig. Jag vill inte halka här. Nej. Kolla om man kastar ner snö. Det är långt, men det är lunch! Ja, det är lunch! Ja, men Elis, det här måste vi göra! Det här måste ske! Ja, här! Ja, men när kommer den här då? Det är väl den här som kommer i februari då? Ja, den här filmen kommer i februari. I februari! Ja, så i slutet av februari, då kan det här... Det får vi hoppas att det här kommer bli. För det här är ett jäkligt fett flyg. Jag tror inte vi kan hitta något bättre än det här. Nej, det här kan vara liksom is the shit. Ja, men om man bygger en kick, då blir det stort. Ja, då blir det jävla stort. Dubblar det ut eller? Kork 7. Åh, fy fan, dubbel kork ut där. Ja, men 360, en 360 borde vi göra. Mm. Det är målet. Det är målet. Sen kanske, jag tror det är riktigt svårt. Alltså, om man ramlar där. Ja. Jag fel skor. Då tror jag det är ont faktiskt. Får lägga dit snö. Det här blir ett jäkla projekt. Ja, vi får se. Ja, håll er uppdaterade för det kanske blir det här flyget sen. Ja, update på februari då. Ja. Ses vi i slutet av februari. Ja. Hej då. Hej då.